En lördag 13:30 la vi ut med bore tre. Sekundus drog oss ut mot Sveaborg. Och kvar på kajen stod en massa folk och vinkade med näsdukar i glädje eller sorg. Jag såg mig om och solen sken, en mås på kejsarinnans sten. Den lyfte och kom efter oss, och snart var luften full förstås. De hängde som en klunga fylld av skrän och skrik och snaps. 28 måsar följde oss till havs. På natten gled vi genom Åbolands arkipelag, och natten var så skön som den kan bli. Jag gick på övre däck och spankulerade ett slag och tittade på Finlands geografi. I baren var det redan släckt, men månen lyste gult och fräckt på havet och på bordet tre, på mig och de som stod bredvid. Och månen sken på måsarna som väntade i skyn, på resterna av smörgåsbordsmenyn. Så kom vi fram till Stockholm ganska tidigt nästa dag. Ja, det var ju bra, för dit var vi på väg. Den morgonen var Stockholm, mycket Stockholms tycker jag, när solen på den svenska himlen steg. Vi stod i kö på nedre däck med landgångskort och med gepäck, och konjakspåsar klirrade, och när min blick sen irrade så märkte jag att måsarna var kvar där uppe än. De följde oss i land med skrik och skrän. Sen dess har jag funderat hit och dit och av och an på hur det här med måsar riktigt är. Säg, var det samma flock som följde med oss ända fram till Skeppsbron, eller var det inte det? För om det nu var samma djur, så undrar man ju faktiskt hur de sen till sist kan veta var de riktigt bor och var de har sitt fosterland. Nej, ingen vet. Den tanken är ju hemsk, om måsen där är finländsk eller svensk. Men är det så att måsarna de facto ändå bor någonstans och aldrig följer med till slut, så undrar jag hur flocken jämt kan vara lika stor, och hur och varför måsarna byts ut. Det är en havets hemlighet, man anar ett system, men vet ej alls vad man ska våga tro. Den frågan ger mig ingen ro. Var kommer alla nya från? Var blir de gamla av? Den gåtan svävar kring på Ålands hav.